foto, tjocka pricken omfransar. Sådär ja, frontside, portslide.
Oh,
Man måste ha en speciell känsla när man kör som man har åkt. Och missat. Och så öppen sätter man den där kicken. Hur det är med Mark Spadoner på den här gången. Wow! Han blir riktigt nöjd för den första. Han gör en till. Helt perfekt. Åh, det blir bra bra! Så var skjutsigt här. Sen ser vi den. Ja, vi har Blind! Åh, vad skjutsigt här. Vi får lägga över det sen på min dag. Åh, vad har du varit med det? Jag ska lägga ut det hela finalen på Youtube. Guys, there's just a few more minutes left. Time to session. Make them count. Den där sidan är minst lika bra där. Nu ska vi ställa er lite emot varandra. Och jag säger, ja ni kan göra den här lilla delen. Jag säger word, så säger ni word. Och så säger ni, och så går ni ner. Så harvar ni med varandra. Och så tänkte jag att vi gör så här. Vi tar den sidan mot den sidan. Först på den sidan. Hur låter det när jag säger word? Word! Word! Ja, det är bra, det är bra, det är bra! Andra sidan, hur låter det när vi gör det här? Way! Way! Det är ingen diskussion. Nej, det var... Jag tycker vi kör en gång till! En gång till! Då tar vi en sidan! Det här är ditt då. Nej, men nu är det körslaget! Och det här är mitt låt! Ha? Nu kör vi! Vi gör det nu! Gör det! Ta en plats
nästan oändligt tillräckligt. One last run, one last killer. Who's the first rider? No one. Alright, gentlemen! Sätt upp händerna för att jobba! Muster! Muster! Forte! Polusia! Yes! Hörde! Nolle Hardway på 70 lyxlar! Det är nog en annan snårskola, det är två! Sätt dem ut! Jonas Hansson! Yay! Next rider on the lineup! Mark Svapona! Oh, Hardway backside, 180! Men sätt ihop händerna för honom nu då! Yes! Ta med er ett mål här! Det stråker ut! Kör oss i världen! Helt perfekt!